För att få fram lösningen i den här uppgiften så måste vi göra oss av med minus 5 här på vänster Och För att göra det så adderar man 5 på båda sidor och då får man x genom 5. Lika med att addera 5 till den här sidan så blir det 25. Så svar här. Vi börjar med a. Och När jag kommit så här långt så multiplicerar jag båda sidorna med 5. Så får jag att x är lika med 25 multiplicerat med 5 och 125 gånger 5 det är 125. Så då har jag fått min lösning på x. Så först var det a och sen så är det c.